What's up? Det här är Tommy. Ja, innan vi börjar det här så tycker jag att ni borde subscriba ifall ni inte gjort det. Hä? Eller lägg en like. Tryck på dåligt annars om ni tycker det är dåligt. Helst inte. Men... ja. Kommentera vad ni vill att jag ska prata om. Vad ska jag göra? Jag har inte så många idéer eller mycket att prata om. I alla fall. Jag vet inte. Om min mic funkar. Om jag har testat den. Hejsan, mitt namn är Tommy och nu ska vi testa micen. Ah. Jag har fått till en mic till min jävla kamera. Så nu ska det förmodligen vara bra ljud. Hoppas jag på. Ja. Jag tänkte uppdatera igen. Jag har slutat jobbet. Ja. Alltså. Vad ska man säga? Anledningen är... nu kan jag inte ens prata. Vadå? Anledningen till för att jag slutade mitt jobb. Jag hörde någonting. Är det spöke i huset? Tillbaka till subject. Varför jag slutade mitt jobb var på grund av att jag vill vidare med livet. Nej, men jag trivdes där väldigt mycket. Men jag vill testa på nytt. Jag kunde ändå så det mesta där inne. Jag jobbade i Volvo Cars. Kunde mycket där. Kände att jag inte utvecklades tillräckligt mycket. Så nu ska man fortsätta med livet. Ja, då slutar jag och nu pluggar jag istället. Får se hur det går. Jag har nu pluggat i 3 veckor och jag ser grus. I alla fall, imorgon. Alltså idag är det, när jag ska filma det här då är det torsdagen den 23 i 8. 23 augusti ser man bara. I alla fall, då imorgon 24 då, augusti, så åker jag till Stockholm. Är där en vecka för min tjej ska på Fashion Week runway. Hon ska springa så. Nej, men det blir roligt. Och få se henne ta sin del i modellvärlden. Ska hypa henne. Jag har inte gjort någonting sen sist. Jag har varit hemma, sovit, ätit, hjälpt mycket sin och flyttat lite hit och dit. Varit jävligt dåligt med umgås med mina vänner. Men jag har umgått mycket med familjen. Ja. Så det har ju varit prio 1 för mig nu det senaste. I alla fall, jag ville mest göra den här video för att uppdatera er. Även testa min nya mic. Upgrade! Aha! Kanske ta med till Fashion Week nästa vecka. Och sen så får vi se hur saker och ting går då. Mm. Då var det allt. Tror jag. Fan. Min kamera har hoppat fram och tillbaka flera gånger nu. Ja. Ses. Peace out.